Dagestan. Dagestan. Där har vi den. Nu kör vi. Behöver vi här. Det är så vi möter, så vi vill ha våra doomsayers. Prostnova doomsayer. Vi vill ha våra två drops. Novis är nere med scientist. Vi mullar allt här. Vi har en Novis, en doomsayer, en acolyte. Det här är en okej hand. Vi vet att han spelar ugglan, så han har en chans att silensa våran doomsayer. Tror vi behöver coina doomsayen mot det här den här öppningen. Vi kan pinga över två turer, men det är väldigt långsamt. Om man inte har ugglan här så behöver han täpa. Han kan spela en creeper också. Creeper är okej. Får vi ändå med flame-impen. Vi vill inte ta allt för mycket skada här bara. Det är allting som spelar roll. Så länge inte vi tar för mycket skada early så borde vi vinna det här. På nätet, vi har initiativ på bord, det är fan skit. Mot så här. Så vi hotar fler draws med Acolyte tror jag. Snarare än Arcanint. Det ger oss initiativ, Arcanint så. Sorry. Vi har alltså Arken Intellect nästa tur här. Arken Intellect. Se vad han gör här. Vi kan få två draws ur Acolyte här. Förhoppningsvis så får vi två draws ur Acolyte. Lothar blir som sagt ett problem. Vi har stoppat det mesta av early game damagen här, och det tror jag ändå är det viktiga. Abusiven är tråkig om man trader här. Okej. Vi stoppar fyra face damage med den, så det köper jag. Det köper jag. Ett kort mindre, fyra face damage mindre också. Gillar att dra här. Vi väntar med våran Novis och håller den inför att möjligtvis, om han slår in i den så sparar vi face damage, så det blir lite mer skydd om man säger. Här kommer Sidian, den vill vi inte se. Så vi stoppar alltså 12 damage med Novan här. Vi vill väl cykla Talnos tror jag. Men med Novan så har vi ju inga mer freezes. Men om vi developar blocken så är det stor chans att vi dör också. Vi kan spela block ping K1an, men då en på 10, 11, 12, 13, 14, 14 damage. Vi såg inga doomguards. Jag gillar blocken Talnos här. Börjar frysa nästa tur. Hoppas vi bara att han inte kan poppa oss här. Vi förlorar om man spelar Lothab här tror jag.
Behöver nog vänta med Freezer Center för att vi kommer ändå... Vi kan fortfarande vinna dock. Nej, eller ja, han poppar inte blocken. Okej, så vi har blocken en tur till. Så vi kan developa Emperor innan han poppar blocken. Så det kan vara okej, det kan vara okej faktiskt. Den här låten, den är inte hela världen, för vi har blocken kvar, så det är okej. I'm dabbing when I walk up in the trap. I look at the pattern like, get in there. I play with the water, need swim well. Look at my dab, get in there. Look at my dab. Okej, så han går för så mycket power på board som möjligt. Det är okej. Eller? Han kan inte poppa oss här. Sätter oss bara low. Så var han enda play Emperor. Det var bra att vi fick ut blocken, för annars hade vi förlorat här av den lowpeben. Annars hade vi dött av lowpeben. Nu har vi i alla fall outs kvar här. Vi kan developa blocken, freeza och dra med Arken inte. Om vi drar med Arken inte kan vi dra in i Doomsayer. Då kan vi cleara. Han behöver bara poppa blocken här och sen... ja, enda turn. Han kan developa ägg och sånt. Men... det är väl det. Se vad han spelar här, om det är någonting relevant eller inte. Okej. Så vi har två Ice Lancers, är 8 damage. På Gotten Torch är 3. Så jag tror inte han spelar. Leroy eller de korten. Om vi drar kan vi Nova och Ice blocka. Tror vi förlorar om man poppar blocken, om vi developar blocken också. Så vi skiter i blocken nu och så freezar vi board istället. Håller oss på ett, fyller hans board och freezar det. Det är nog vår bästa line här. Så kan vi developa blocken nästa tur. Skulle nog poppat creepen istället. Poppa creepen var nog bättre. Nästa tur, så om vi inte har en freeze nästa tur, så måste vi developa blocken. Antagligen här. Nu har vi frostbolten. Pyroblast är nästa tur. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Så det är exakt lite av nästa tur här, om vi drar all face. Så vi gör det. Pass på att pyroblasten räcker. Det här gamet alltså. Så jag tror vi vann. Yeah. Bara bim, bara boom, bara ben. Winner, winner, chicken dinner. Det står 2-2. Han har sin paladin och vi har våran freeze mage kvar. Det är kämpegrejt nå. Sånt.